har vi anlänt till våran slutdestination, Svalbard. Det är ungefär 10 grader. Klockan är vid 5 ungefär. Och vi har kommit fram till vår campingplats. Där är vårt lilla palats. Ja, Björn, har vi någonting att tillägga? Inte direkt. Nej, vi ska få is lite käk. Och sen blir det nog att slappa. Så campingen vid Longyearbyen flygplats är väldigt trevlig. Där uppe flygplatsen. Här är gästtälten. Och här är tält som folk hyr. Och här är själva huset. Det finns ett stängsel runt omkring med 1, 2, 3, 4, 5 stycken eltrådar för isbjörn och sådana här grindar. Man kan hyra cyklar. En häftig sak är såklart midnattssolen. Solen är nu på väg ner mot klockan 11:30 på natten. Och kommer troligen aldrig gå ner under horisonten här framme någonstans. Nu har vi börjat vandra ut längs med den här kustvägen. Längs med isfjorden. Mm. Det är strålande väder, vindstilla, nästan bleker på havet. Det går bra. Mm. Så det är dag 1 på vår vandring, kan man säga. Exakt, det var det du skulle markera nu. Ja. Dag 1. Ska du visa, ska du berätta hur vi ska gå? För du har bättre koll på ruppen. Vi går längs med isfjordskusten och sen ska vi komma till Björndalen, gå igenom den, korsa upp på ett fjäll och sedan komma vidare till nästa dal och så går vi runt via den dalen och så bakåt till den som heter Tydalen. Ståtliga horn. Okej, Juliana. Nu har vi gått upp och kommit upp här. Sista. Det var värst på mitten på 100 meter och sen så var det, men rent tyngdmässigt blev det väldigt tungt på slutet. Det blev fastare grepp. Och man märker att ryggsäckarna i början på turen och väger typ 30 respektive 20 kilo. Eller 28 respektive 22 kanske. Så det var mycket att släpa upp. Mm. Och vi kan switcha till oss. Vi är nöjda och glada ändå. Mm. Ja. Men vi skulle inte rekommendera det riktigt. Om du är jävligt vältränad och har bra balans och inte är klumpig. Ja, så som jag och Juliana. Då rekommenderar vi det, men inte till alla andra. Nej. Men även vi tycker det räcker att göra det en gång. Ja. Ja. Däremot kan man ju klättra upp utan ryggsäck. Det hade jag kunnat göra. Ja, men det hade jag nog. För då har man en grepp med både fötter och armar och ben och inte bakåt tung. Ja. Det var väl det som är det jobbiga. Att man var så himla bakåt tung. Så om man hade tippat baklänges så hade man ju haft extra vikt. Alltså ryggsäcken som gjorde att man ramlade ner. Ja, plus för mig det är faktum att det faktiskt inte gått upp innan. Så man vet inte riktigt hur det ser ut längst upp. Nej. Men det gick ju bra att ta sig hela vägen. Ja, jag är nöjd. Nu vidare.
Efter den tuffa vandringen uppför berget så fortsätter vi gå längs platån ett par kilometer. Och vi möttes av en jättefin utsikt. Så då valde vi att slå läger för natten. Så här är lilla Björndalen. Som är en liten dal utan björnar just nu. Och vi sitter uppe på fjället här. Och äter Juliannas makalöst goda oxfilé. Torkade oxfilé med torkade lingon och vitlök och chili och potatismos. Mycket godare än frysrätt. Ja, fantastiskt gott. Eller frystorkad rätt. Jag ska visa hur det ser ut. Det ser ut på det här sättet. Så ser man det eleganta potatismoset. Och de små röda bären som ger fruktig smak. Och så ligger det, vänta, bara. Ligger det kött där också. Om torkad oxfilé. Det är jättegott. Faktiskt. Tack så mycket, älskling. Varsågod. Ja, nu ligger vi i tältet. Efter en första dags vandring. Och jag har precis spänt upp den här snubbeblossen utanför. Och nu får vi ligga och slappna av lite grann. Det går ett gäng renare en bit bort som troligen kommer komma hit och explodera. Nej, renarna kommer inte explodera, men de får väl granaterna att explodera. Ja, och det blir nog ingen renstek för köpet tror jag inte. Nej. Det blir en smäll och vi kommer hoppa upp där nervösa. Eller så blir det lugnt och stilla som vi hoppas på. Dagen har vi gått nästan. Jag skulle tro att vi gått nästan en mil idag. Vi har gått i alla fall. Vi började gå vid 10-tiden. Ja. Och nu är vi klockan vid 8 då. Ja, så har vi gjort lite stopp här och där. Det var första dag på vandringen gjorde i alla fall. Jag tycker det var en fantastisk tur längs med kusten och uppe i Björndalen. Och fantastiskt på fjället med otrolig utsikt faktiskt. Massa superlativ. Men så gick vi upp på den här ravinen också. Jag älskar de här fjällrenarna som var så himla tama. Vi är nog lite trötta. Ja, kolla vad det regnar. Nu ser vi när det blir verkligen. Klockan är säkert 12. Dag 2. Dimman är tät. Lättar möjligen något som man anar. Isen uppe på toppen där. Jag håller på att montera ner tripwiren. Juliana plockar med tältet. Där nere i havet. Sikten är 75 till 150 meter. Vad var det för fågel? En skärs. Så förflyttningen dag 2 sker över dimma. Vi är på Grönberget nu, va? Små spår av rysk industri som ligger lite överallt. Små gamla traktorspår här och där som sen försvinner. Men mest orört, inga människospår. Man ser väldigt få som har trampat i närtid. Typ endast på ett ställe har vi sett något spår. Det är lite som att gå ett månlandskap tycker jag. Ja. Efter apokalypsen. Bara rester av mänsklighet. Och vi som överlever det mesta och allt. Det är ganska behagligt att titta på videos här. Hur smakar det då, Juliana? Väldigt gott. Det ser fantastiskt ut.
Jag är väldigt hungrig. Smaka själv. I will. Mm. Mm. Vad det var gott. Väldigt gott faktiskt. Och vi har återigen gått upp för en sån där stenkulle, fast alltså inte på något sätt i närheten utav det som var igår, som var riktigt jobbigt på riktigt, men nog så mycket för det ska vara irriterande att gå upp i med rullande stenar och så. Men inte riktigt samma nivå kan man väl inte säga. Nej. Den igår var ju asjobbig på riktigt. Ja, den men var, den var den, var ju... den skulle jag, den här, den skulle jag liksom inte gå igen. Den här skulle jag kunna gå igen. Den igår skulle jag inte gå igen. Sant. Eller hur? Men jag svär oavsett. Ja, det är okej. Då kan man liksom gå dit, eller dit, eller dit. Ja. Eller dit. Vi kan liksom välja 180 grader mot björnen. Ja. Men när vi är i en sån här trång ravin så känner man ju att man antagligen måste skjuta den. Eller att den måste bli skrämd och vända. Mm. Nej. Utsikten från Coles, eller av Coles Base, från vår tältplats här, med lite dimma som drar in mot havet, faktiskt helt, helt fantastiskt. Jag skulle påstå att det är kanske den vackraste. Tältplatssituation på länge trots dimman kanske någonsin. Det är verkligen som en saga. Ja, verkligen. Man kan verkligen tänka sig en drake komma flygande. En drake och allt. God morgon. Och vi har dag... Tre. Tre. Och det är dimmigt. Men just nu regnar det inte ett dugg, va? Det droppar den. Men det är ju så det hänger fukt i luften. Så att vår takstation fungerar inte. Och vi ska nu vandra neråt. Kolisbukta ska vi gå till idag. Ja, precis. Det blir bara neråt, neråt, neråt. Så ställer vi av oss ryggsäckarna och går ner i Kolisbukta och tillbaka utan ryggsäckar, det är tanken. Och vi ser om vi kommer upp. Ja, precis. Kanske blir uppäten av en isbjörn. Ja, det är fortfarande en förhoppning att gärna ha som en ärofylld bröd. Och vi har ätit vår favoritfrukost, havreknäcke. Här. Det här är den godaste. Rötren. Ja. Jag kör däremot lite mer varierat viltost. Då undrar man varför det är varierat. Jo, för det innehåller hjortkött istället. Och utvalda klassiska ostar. Det innebär att ostar på plural. Men om man kollar på den här så står det bara mjukost, krämig och god favorit. Men hur många ostar innehåller det? Svensk hårdost 52%. Varmbrukt renkött 7%. 7% och 52%. Men här vet ni har vi... hårdost 56%, hjortkött 8%. Oj! Ja. Vann inte jag? Jo. Jo. Natten har varit helt lugn och vi har inte egentligen haft några fadäser eller misstänkta ljud eller någonting. Misstänkta ljud, det enda som är obehagligt är när du snarkar. Men det är ju inget att göra till saken. Vadå? Låter det som en björn? Ha, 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 ha. Ja, Juliana. Det är dag tre. Inte lunch än, vi kom iväg tidigare. Kolla vad det är för sovfågel. Den bredde ut sina vingar. Ja, kolla, där kommer det en lamm. Och var är vi på väg nu? Kolisbukta. Ja. Till en, är det sovjet, ser man så? Ja, gammal sovjetisk stad. Ja. Det ska tydligen finnas biosalong där. Mm. Vi ska se på bio. Mm. Om det finns någon film att titta på. Mm. Men ingen har varit där på många år, sedan 60-talet tror jag. Så det brukar 62. Vara helt 62. Väl, det var en by från 1950 till 62. Aha. Ja, så det är ett par kilometer kvar. Nej, men nu, alltså det är ju inte likt något annat jag sett. Nej. Nej, alltså jag...
Jag tror det var istäckt. Och sen har det liksom då, så det är därför det är bara typ sten. Så nu har vi hakat av oss våra ryggsäckar och är på väg ner till den här Coal Base. Vad heter det? Kolbukta. Ja. Ja. Och den gamla ryska lilla staden här nere. Det är lite spännande. Ja. Och se de rivna husen och vad som... Och om det är någonstans vi skulle träffa på en isbjörn så är det väl här. Ja, det går ju väldigt lätt och smidigt. Det går ju nedförsback utan ryggsäck just nu i alla fall. Vädret är 4-5 grader. Det drar in moln/dimma hela tiden. Och så klarar det lite grann. Men nu är det, vi har haft nästan så solen strack igenom för att torka lite kläder. Men nu är det väl mer att mer gå åt andra hållet igen tycker jag. Det är liksom fullt med döda renar här omkring också. Mm, det är kul. Men allvarligt talat. Men skrämmer inte. Nej, nej. Vadå, den lever här? De flesta redan lever. Jag dör. Det kan vi absolut göra. Det var där inte det någonting. Nu går vi och slår läger en bit bort. Det är ett fint vattendrag. Nu är det kvällen. Dag 3. Vi sitter och dricker lite kaffe efter att ha varit i den här övergivna spökstaden som ni nyligen sett på film. Och hittat den här fina ravinen där och ravin där som går ner. Så vi sitter liksom som på en liten udde högt upp i bland molnen nästan. Men sen med berg bakom oss. Så det är en jättefin lägerplats faktiskt. Mm. Och platt och fint står tältet. Och vi har kunnat slå upp det också på grund utan så mycket vegetation. Så att det känns ju också bra. Det kommer vara lätt att sätta upp isbjörnspinnarna eller isbjörnstältet här också. Så det känns... också bra. Allt känns ju faktiskt bra just nu. Mm. Och här kommer det mat. Men idag så är det en färdiggjord chicken fajita with rice. För att det brasilianska vill ha ris tror jag. Ja. Ja. Men det finns ingen gaffel till mig eller? Jo, där. Där står den på hörnet. Långt gör den till dig. Jo, den är där. Kolla vad skitiga vi var. Fy fan. Det kan man kalla för skitigt vatten med. Här ser man lite hur det ser ut här inne. Jag hänger en handduk på tork. Julianas glasögon och strumpor. En signalpistol.
mina strumpor där borta är ju deras vantar. Mina vantar. En hög med kängor. Och lite kläder. Och gevär och sådär. Och alla ryggsäckarna på andra sidan. Här ligger jag och Juliana och slappnar av. Jag har löst lite korsord. Och nu sitter här ihopknölat. Och kollar lite på kartan. För morgondansen. Då får vi tvätta lite. Det har varit väldigt fuktigt hela tiden. Det har varit svårt att se möjlighet att tvätta någonting och få någonting rent. Men så det har varit ganska tung vandring och man har svettats ganska mycket och sådär. Så nu är det dags att få försöka svabba upp lite kläder här och torka på ryggsäcken. Här är mina blåa kalsonger, mina favoritkalsonger. Mm. De måste jag också tvätta. Jag har två äppelblått par och två grå. Filmar du när du tvättar dina kalsonger? Ja, naturligtvis. Vill du inte också vara med här? Jag filmar också när jag tvättar alla möjliga saker. Men framförallt så... Men ska de inte ligga blöt lite? Jo, men jag kör några varv här för att få väck smutsen. Oh. Ja. Är det här första varvet? Ja, han är ju en professionell diskmaskin. Tvättmaskin menar jag. Det är en skärsnäpp och en fjällräv. Det ser ut som en sago. Kolla här. Alltså det ser ut som en magisk djur. Björn. Vad är det? Jag får hjärtinfarkt. Det var en helt extas här efter fjällräven. Mm. Du säger att det var en superstart på morgonen, eller hur? Ja. Det ser ut som ett sagodjur. Ja, det gjorde den faktiskt. Jag trodde först, jag kunde inte säga, det var jag som såg någonting och jag bara stammade liksom. Du fattade inte vad jag menade först. Nej, men det såg lätt, men jag fattade men det såg ut som en hare först, ja. Som en vit hare när den studsade fram. Mm. Och sen såg man den, när man kollade i kikaren så såg man liksom det fina ansiktet. Ja. Men den hade en förbluffande studsig, lätt gång jämfört med en vanlig räv har när den bara springer framåt. Mm. Den liksom hade ett helt annat rörelsemönster, i alla fall den här hade det. Det är inte svårt att förstå nästan. Det är lunchtid dag 4. En lång, stillsam morgon med tre fjällrävshopsar. Och så kom solen och vi har riggat upp tvättlina och fått tvättat, vilket behövdes efter tre dagars mer eller mindre konstant tät dimma eller småregn. Och nu ska vi... Fast nu är det ingen regn, Björn. Nu är det sol. Nu är det sol. Och vi ska få i oss lite lunch och ge det lite mer taktid. Och sen ska vi traska. Men det här har varit en otrolig lägerplats. Jag kommer sakna den här lägerplatsen. Foss ifrån vänster. De möts och rinner ihop här nere. Jag tror inte vi ska in i den dalen, jag tror vi ska in så. Men jag är lite osäker, vi får se när vi kommer upp här. Ja, för vi har en karta när vi har. Thank you.
Vi har aldrig varit på ett ställe, eller vi är på ett annat ställe som har så många dalar. Vet du det? Nej, det är otroligt mycket dalar hela tiden ner som kommer i dalen och möter, så jag. Nej, jag håller med, det har jag nog aldrig sett. Inte så täta dalar liksom. Det är ganska små berg och många dalar. Verkligen. Nu ska vi ta oss över här och in i dalen här borta. Och vi har funderat lite på om vi ska gå över här och upp så på den sidan eller ta den vänstra sidan. Men nu kommer vi ta den vänstra sidan och se på den korta huvudfloden här nere lite senare istället. Ska vi befolka på det här stället, Juliana? Genom att göra barn. Ja. En räcker. Om det kommer någon annan vandrande in i dalen. Ja. Annars blir det fler av inavel. Jag har inte kommit så långt till tankarna. Nej. Men vi kan ju börja med att klona oss till ett gemensamt barn. Ja. Nu har vi klättrat upp ner för den här branten här. Jag tror inte man ser härifrån jobbigt. Och upp igen, och upp var lätt och ner var... Så vattnet är betydligt klarare nu, så vi ska koka upp och göra nytt vatten. Rekommendationen i den guidebok vi läste var ju att endast koka just runt Brumansbyn och där vi är nu då. Vi tänkte att det går det här hållet, men sedan så tyckte man att man skulle koka överallt. Vissa spelar Svalbard tyckte det spelade ingen roll, kunde vi kunna gå här också. Jag är dock lite svårt att förstå om man ska börja koka vattnet överallt. Och jag vet inte vad, hur mycket nödvändigt det ligger bakom det. Vi kokar i alla fall, har vi bestämt oss för, så är det inte mer med det. Har vi något gräddpulver? Mm, vill du ha det? Ja. Det här ser ut som en saga, Björn. Mm. Här kommer vi till ett parti natur. Alla biologer förstår. Supergrönt. Kanske näringsrikt av någon anledning. Och sen så här svart. Typ döda tuvor. Här har någon gått. Det är en liten skog, det är som ett barn. Faktum är att någon har satt sin fot här. Typiskt ryskt, rostigt, grovt, överdimensionerat. Man förstår inte funktionen överhuvudtaget. Betong eller järn. I heldimension eller överdimension. Så när vi går in här nu i Färdalen, kommit in, så har det varit någon litet klårtbit till och sådär, men det avtar. Och man ser nästan inga spår efter ryssar längre. Det står någon liten järnstolpe där borta. Jag misstänker att det kanske är den sista stolpen vi kommer se. Inga träbitar eller så. Vi ser faktiskt ibland fotavtryck från vad vi uppfattat som en person som måste ha gått här för några veckor sedan eller så. Det här dras åt kvällning. Det kommer såklart inte bli mörkt i alla fall, men nåväl. Vi är åtminstone halvvägs genom Färdalen.
Eller om det heter Fardalen. Fardalen. Nu kommer vi till stelhet parti igen här, men det är ju inte så brant i alla fall. Och sen får vi se idag om vi kommer vandra upp. Så upp mot toppen där eller bort i dalen på andra sidan stugan. Jag räknade också runt omkring här på morgonen och fick ihop 46 stycken renar från samma punkt som man snurrat varv. Som man kunde se i kikan. De går utspridda här och där i minigrupper. Rör sig inte alls med större flockar. Nu blir det kaffe. Det här är torkad köttfärs som jag själv har gjort. Det är lite gräddpulver, vitlökspulver, salt. Och sen har jag torkat en medelmåttsmix. Sen ska vi få varmvatten och olivolja, pasta och lite parmesan. Tycker du att det ser gott ut, Björn? Mycket. Då är vi längst nere på den här passagen mellan de här två dalarna. Hendalen och Färdalen. Och vi vet ju inte hur det ser ut riktigt. Hur stenigt det är. Det verkar inte vara så mycket höjdmeter dock. Nu ska jag följa den här fossen här. Och se om man kan gå typ i den. Glaciär här i kanten. Det är inte så farligt faktiskt. Ännu. Det är lite stenigt och lite lerigt och lite dålig sikt. Men så länge går det bra. Det här är fint vattenfall. Sluta fötterna, Juliana. Åh herregud, vi har varnat och varnat och varnat. Vi är så blöta, så man kan inte vara blöta om fötterna. Jag ska passa på att fila mina förhårnader på fötterna. För nu är det ju perfekt att fötterna har fått ligga i vattenbad i cirka en halvtimme. Jag får chocken varje gång Juliana hoppar ut i en foss som jag tycker skummar för mycket och landar ner till höften med sina superlår och bara stå still och ta ett steg till och gå över. Och så får jag kravla mig över också. Men nu ska vi ta oss upp och slå läger och torka med våra vattentäta strumpor. Och vi har kommit ut ur den här passagen. Ja, vilken ren! Går du den torr, Juliana? Nej. Sådär. Sådär. Jag går och läser upp staketet. Den här vandringen trots har gått lite snabbare än vi trodde att vi skulle göra. Mm, vi sa väl 7-8 dagar. Mm. Och nu så är vi på dag 5 och dag 6 imorgon. Och troligen kommer vi då komma runt. Det är väl ungefär 1,3 mil imorgon. Mm, om vi går imorgon. Då har vi gått ungefär 50 kilometer, 55 kanske. Mm. Totalt. Och vi lösa korsord och spela jazzi. Ja. Men jag vill sova. Det är skönt. Nu går vi faktiskt på en vanlig grusväg. Första gången på 6 dagar kan man säga, eller 5 i alla fall. Och det går väldigt fort. Ja, nu får man ta det lugnt här så man inte springer fram.
Och då har vi... Nu är det jättefint, du får visa advent. Ja, jag visar. Så vi kommer väl ut i adventdagen här. Det är en massa så här små forskare ute och går på backen där och sätter ut de små skärmar som de gör något kul med. Det blir väldigt gott med mat nu. Nu är vi på väg in i Långebyn. Jag säger köttbit. Åh, fy fan. Med, med pommes och kola. Salt, ja precis. Riktigt så. Massa kolhydrater. Eller kanske typ paräkpasta kan jag tänka mig. Nej, ingen pasta. Björn, vi äter jättemycket pasta. Ja, väldigt fast. Mac and cheese, pasta ribata, pasta bolognese. Typ räkor med potatis där, okej. Okay. Ja. Ja, men en köttbit med en god sås hade varit gott. Nu är vi på restaurang på huset. Det var magnifikt. Det var magisk soppa. Åh! En grym renkål. Det var ren. Ren. Ja. Jag hade ren första gången i mitt liv. Jaha. Om inte renosten på backa gills. Ja, det gills. Och så var det Svalbardsöl och smakningsmeny också. Jag har druckit grymma mängder öl. Det är Björn och Pratlad nu. Ja, och hon har druckit grymma mängder saft. Nej, juice. Nej, någon alltså har det bättre. Juice alltså, i praktiken, så faktiskt. Ja, du får bromsa lite. Ja, jag bromsar lite. Juice!